再来纯烟串来不来？要不要了？Hej hej! Här är vi i Bergen och detta är Fisketorget. Och man kommer här för att shoppa olika slags fisk. Och du kan se här, vi har också olika slags krabbe och räkor. Och ja, det finns massa god mat. Och vi är rätt vid sidan av fjällena i Bergen. Och också du kan se havet där.